Jaha. Fick jag skjuta en hare då? Hej och välkommen. I serien Jaktresan får du följa med när vi på Allt om jakt och vapen gör våra jaktreportage till tidningen. I filmerna använder vi produkter från Deer Hunter, Crispy, Fodax, Icom, Sordin, Ultracom och Kanadapulkan. Hej och välkommen! I det här avsnittet så har jag åkt till Gotland för att jaga hare och räv med stövare. Och vi börjar dagen med en harjakt. Det är Jörgen Petterssons unga Gotlandsstövare Freja som kommer stå för jobbet, medan Christer Hederstedt är min jaktguide. Inför dagens jakt så hade Jörgen och Christer med för den delen låga förväntningar på den unga Gotlandsstövaren. Men ack så fel de hade. Hon hittade hare, fick den på fötter och drev den i pass till min stora lycka. Och till hennes stora lycka också för den delen. Igår när vi var och jagade rapphöns och fasan, då var det nästan lite för varmt mitt på dagen. Alltså. Oh. Fick ta en munderställ då, ja. Mm. Oh. Riktigt svettigt faktiskt. Jag tycker det är lite mysigt när det är så här. Mm. Höst. Dimman. Ja. Har du varit ute någon mycket nu eller? Ja, jag har varit gjort varje hel sen det var lov lite. Jaha. Ja. Ja. Var det någon bra uppdrag då? Ja, och nog sist var det, men nu har det med släptal. Rojers hund, alltså hon gillar ju inte andra hundar, så det är inte så kul. Nej. Hon vill vara själv. Ja. Det kan man ju förstå. Ja, och det är små hundar överallt på helgen. Jaha. Vad är bra stövare? Ja, bra stövare. Ja, men bra stövarväder? Nej, det här är inte bra. Nej. För att? Nej, dimmen tar bort det. Eller de säger det. Det är inte något vidare, men det är bra hundar att jaga allt. Jaha. Ja. Då så. Mm-hmm. Här kan vi ställa oss i. Så vi ser både hund. Ja, just det. Nej, men jag kommer ihåg, det var ju 2 år sedan som jag var här. Då åkte vi ju och träffade Freja. Då var hon ju, då hade inte Jörgen varit hämtarna än. Ja, just det. Då var ju hon kvar hos uppfödaren. Mm. Så då var hon bara lite varm. Vart vill du ha mig någonstans då? Kan jag ställa mig lite längre fram? Ja, och det vi får väl säga. Vi kan ju säga när hon tar upp eller så. Mm. Men det är mycket rådjur här, förstår jag. Man har sett rådjur här sedan 80-talet. Mm-hmm. Men det var bara några enstaka sen början av 80-talet. Men det har funnits några enstaka former. Sen kom det och de planterade ut det och det exploderade. Ja, det är ett bekymmer, har jag förstått. Ja, det var för 2-3 veckor sedan då körde den på 1 stycke en söndag. Nej. 4 stycken nu i söndags. Nej. Jag födde lite, om man säger tvärs över. Vägen? Nej, på ett andra hållet, då har jag född 200 meter därifrån en kåk där. Så jag har kommit 200 meter i livet. Det är inte så långt än. Skönt. Då hittar du i alla fall. Ja. Det var en som bodde uppe. Det var sväng ner först gången 90 grader. Han hade skildra. Och hans grabben var jag kompis med. Så vi var med och jag rev. Det var 15 år eller något. Och sen vi fick en boss i näven och ställde oss. Jag sa, här står du. Ta bort vapenrämmen då. Han ska stå och vara beredd hela tiden. Men det var sen började jag med skildra. Så att, det var så jag kom in på det. Men du har också haft skildra? Ja. Stövare då? Mm. Inte någon Gotlandsstövare? En. En? Mm. Men? Jag räknar med en. Nej, hon var rätt bra på hare, men vi är ju inte jag rev. Mm-hmm.
Så det är liksom rävjakt då som är din? Ja, det var det vi bar med. Ja, och det har hållit på med hela tiden? Ja. Mm. Jaha, fick jag skjuta en hare då? Nu blir han paff, nu går jag bort. Jaha. Det var en stor hare. Ja, det var det. Helt klockrent, vet du. Ja. Precis, alltså skutta ut det, för hon var ju över där en gång. Ja. Och då kom den ju sen, och sen när hon började på här, då kom den där rätt över igen och så tog han vägen där mot mig. Jag tänkte, men nu då? Nu ligger du i sig till. Ja. Helt otroligt, duktig. Ja. Kul. Ja, kul är det, absolut. Jätteroligt. Eftersom harjakten blev en sån succé så bestämmer vi oss för att åka hem och hämta Christers killerstövare och prova lyckan på räva. Christer plockar fram pejlhalsband, lastar in sin killer i bilen och så ger vi oss iväg. Och så fort hon hoppar ur bilen så kommer hon nyfiket och hälsar. Vi går längs med en kohage och vidare in i skogen. Killen sätter nosen i backen direkt och vi ser hur hennes svans viftar glatt när hon sticker iväg. Via pejlen så ser jag hur drevet buktar genom skog och tynne, fram och tillbaka. Tynne, det är ju ett gotländskt ord för ris kan man säga. Det blir ett riktigt fint drev, men dessvärre så bjuder inte räven oss på någon skottchans. Rävjakt är ju svårt och det är ingen slump att man brukar säga att någon är listig som en räv. Och idag så då blev vi helt enkelt överlistade. Men vad gör det? Jag har fått följa med två fantastiskt trevliga jägare och så har jag fått lyssna på deras historier, på gotländska dessutom. Och som grädde på moset så fick jag skjuta med en hare,
Mycket bättre än så kan det ju inte bli. Jag säger stort tack till Christer och Jörgen för gästfriheten och tack till er som har tittat. Vi ses i nästa avsnitt. Detta och mycket mer kan du se i den långa versionen av filmen. Det var väl på 1600-1700-talet, ja. Men sen gick den väl ut i slutet av 1800-talet. Det var före din tid i alla fall. Ja, just det. Jag visste inte hur många. Det var 10 stycken som vi hade jakt på runt Hinnvar. Det vill jag inte gjort heller. Nej. Va? Har du skjutit någon i år eller? Nej, jag har inte bossen. Jag får den för ögonen. De ska, det är november brukar ta med. Jag skrämmer upp den lite först. Mm. Ja, och det är bara 10 meter bredd, 20 meter. Det var sånt som blev över. Det var ingen som vill ha det eller så. Alltså.